Och jag tror att både det nuvarande och det framtida näringslivet kommer att ha både jämställdhet, inkludering, mångfald och hållbarhet i kärnan av sin affärsidé. För att det är bara så man kan bli ett bolag som växer och ökar sin lönsamhet. I februari i år så klev Annie Lööf ner från den politiska scenen efter 11,5 år som partiledare för Centern. Det har varit minst sagt händelserika och dramatiska år, men nu väntar en ny verklighet i näringslivet. Hur ska då detta nya liv se ut och vad ska hon bidra med? Ja, ett första steg är faktiskt redan taget. Som ny styrelseledamot i bolaget Green Iron så ska hon arbeta för att göra stål- och metallindustrin och järnindustrin grönare. Och idag ska ni få höra mer om Annie Lööfs planer, men också få träffa Edward Murray som är vd för Green Iron. Varmt välkomna till Railers Play-studion båda två. Tack så mycket. Kul att ha er här. Tack. Du, nu har det gått några månader, Annie, sen du lämnade politiken och så. Hur har det varit so far i ditt nya liv? Jo, men det har varit annorlunda, men det har också varit fyllt med innehåll. Jag är ju inte den som sitter still för mycket. Så jag har skrivit på min bok som kommer ut i höst, lagt mycket fokus på det och sen har jag engagerat mig just i Green Iron och försökt landa i mig själv, vad jag vill skapa för plattform för mig under de kommande åren. Så att, jag har låtit det ta både lite tid, men sen är jag också lite... men jag vill sätta igång så att jag står i startblocken nu. Och du har tagit ett första stort steg redan, får man säga. Edvard, det var liksom ingen dålig rekrytering du gjorde, får man säga. Nej, helt fantastiskt. Jag är väldigt glad att vi fick det här att fungera för Annie och för oss är det väldigt viktigt att ha någon som har den kunskapen historiska, både ur ett miljöperspektiv och ur ett lagstiftande perspektiv. För det är mycket av de utmaningar vi har framför oss. Så det är vi jätteglada över att Annie har kommit in och har redan gjort ett strålande insats i styrelsearbetet. Ja, men hur gör man då? Du satt och tänkte, men Annie Lööf var ju bra för in i styrelsen. Slog du en signal eller skickade du ett mejl eller vad gjorde du? Ja... Eller... Jag vet inte. Samtal leder till ett samtal som leder till ett annat samtal och plötsligt så fick vi möjlighet att träffas. Ja. Och Annie, hur kom det sig då att du hoppade på ett styrelseuppdrag i Green Iron? Vad var det som fällde avgörandet? Nej, men det här är ett väldigt spännande bolag och det är väldigt spännande utifrån flera olika perspektiv. Dels är det ju ett entreprenöriellt uppstickande bolag som jobbar precis där man måste. Alltså det händer nu, det har stor impact på klimatet. Det kommer generera många jobb. Men sen gillar jag också, det som skiljer Green Iron från många andra, det är ju också den här familjekänslan, alltså basen i företaget som är just väldigt mycket Hans Murray, alltså Edvards pappa, som du själv får berätta om sen. Men kopplingen med det här familjära, ett uppstickande teknikbolag och sen mycket impact gjorde att jag gärna ville vara med på den här resan. Och vad känner du i ett bredare perspektiv att du främst kommer kunna bidra med i näringslivet? Nej, men jag tror att det beror på vilket bolag man arbetar i. Men i just Green Iron så tror jag generellt att jag kan komma in med en förståelse för den breda samhällskontexten. Och då tänker jag framförallt kring miljötillstånd. Det är ju en jätteviktig del i nu när vi ska etablera den första anläggningen. Många och krångliga processer är det ju. Men generellt så tror jag att det vi lär oss erfarenhetsmässigt av det politiska ledarskapet tror jag är väldigt viktigt när man är med och bygger bolag. Både ledarskap, organisatorisk kompetens, den kommunikativa delen. Vi är ju som politiker med i att hela tiden bygga både varumärken och hantera kriser. Och där tror jag också att min erfarenhet kan komma väl till pass. Så både det regulatoriska, hållbarhetsmässiga men givetvis också det breda ledarskapet som vi har med oss. Sen för min del kan det också vara så. Du har ju stor erfarenhet att möta media, det har inte jag, så det kan jag få lära mig av också. På personligt. Precis, du ska få börja lite redan nu tänkte jag och berätta lite kort om vem du är, Edward Murray. Ja, vem är jag? Jag är en 50 plus trebarnsfar, morfar som egentligen har en ekonomisk bakgrund, jobbat i finansindustrin men har en pappa som är metallurg. Som kom på det här med fossilfritt järn och metall i slutet på 60-talet. Men tyvärr när vi har satt upp den anläggningen på 70-talet så var det ingen som brydde sig om återvinning och ingen som brydde sig om CO2-utsläpp. Nej. Så den idén hamnade i byrålådan och mognade till Parisavtalet och klimatkrisen kom. Och då
blev det dags för oss att komma igång. Då hade du en färdig idé som du bara la på bordet liksom? Men min pappa hade. Och sen började diskussioner med som att det här du då pratat om i alla år. Är inte det någonting som funkar nu? Och det konstaterades ju att men det gör det ju. Funkade för 50 år sedan, funkar det idag också. Så han tog ju fram ursprungliga ritningar och skapade liksom vi tittade på vad hänt de senaste 50 åren tekniskt. Så gjorde vi lite förbättringar och förändringar, så gjorde det mer energieffektivt och mindre underhållskrävande, och sen så kom vi igång. Men ekonomen då, Edvard, blev då liksom på något sätt ge sig in i stål-, metall- och järnbranschen, får man väl säga. Hur var det steget självklart? Nej, men där kompletterar ju pappa och jag varandra ganska väl. Han är ju uppenbarligen väldigt kunnig i stålindustrin och som metallurg och med hans utbildning. Och jag har väl mera jobbat med företagande och finansiering, den typen av frågor. Så vi har ju en uppdelning mellan vad vi gör. Och i början så var ju pappa med på alla kundbesök och tog fram ugnen, körde provkörningarna, och sen kom covid och då är han tyvärr riskgrupp 1A. Så då fick han stanna hemma och då fick jag med en brant inlärningskurva. Och den har du ju använt på mig då, så att när vi träffades lite under hösten så insåg jag ju att du kan ju de här, både begreppen och processen i detalj verkligen. Så att, för det är viktigt tror jag också för att få en ökad förståelse om vad vi är på väg, både som företag men som hela samhället. Att på ett väldigt pedagogiskt och enkelt sätt kunna förklara vilken stor samhälls- och klimatnytta som Green Iron gör. Ja, men så är det verkligen. Ja, men jag tänker alltså, det pratas ju väldigt mycket om då Hybrid och H2 Green Steel som har tagit position i det här. De har väl något slags privat race om vem som blir först då med att tillverka fossilfritt stål då. Men jag tänker att till det sällskapet hör ju också Green Iron, får man ju säga. Alltså, hur ser er idé jämfört med Hybrid och H2 Green Steel ut? Vad är det som skiljer, om du bara liksom får lyfta ut någonting? Sådär? Ja, kort kan man säga så. H2 Green Steel är ju en teknikköpare och ett vätgaskunnigt ståltillverkarföretag som köper teknik. Hybrid tar ju fram teknik och som är då vätgasbaserad för att tillverka järnsvamp för stålindustrin. Det kan vi också göra. Skillnaden mellan oss två är att vi är ju så att säga forskningsmässigt färdiga sedan 50 år tillbaka. Men vi har ju inte samma skala. Så vi ser ju snarare oss själva inte som konkurrent utan komplement. Vi ser ju ett SSAB som en framtida kund. Precis som H2G är sin kund till oss idag. Ja, och ni ska jobba. När de öppnar. Precis. Och sen ska ni öppna en första fabrik själva också. Ja, den första fabriken kommer att öppnas nu i Q4, givet miljötillstånden i Sandviken i Sverige. Och det som jag tycker är så spännande just när jag fick kontakt med Edvard för ett halvår sedan nu är det väl. När jag fick sätta mig in i detta, det är ju både den här tanken kring att kraftigt minska utsläppen men också att det är ett cirkulärt företag. Alltså den här cirkulariteten är så viktig i Green Iron där vi helt enkelt använder restprodukter, slagghögar. Restprodukterna då exempelvis från gjuterier eller stålverk som vi kan köra i våra ugnar ytterligare en gång och få fram då metaller och fossilfritt järn. Kan man säga att ni är någon slags kemtvätt då? I den här jag skulle inte vilja kalla oss kemtvätt. För min del så får associationen kemtvätt lite obehagligt. För det är det vill jag inte lite kemi och kemikalier och lite annat. Kemi håller vi på med i form av vätgas och syre. Men vi har ju kanske en affärsmodell som kan liknas vid en kemtvätt. Du kommer att lämna din skitiga skjorta. Och du får men det var lite så jag tänkte. Så affärsmodellen är så. Men vi ser ju oss inte som en kemtvätt utan kanske vi skiljer oss från Hybrid och alla andra motsvarande aktörer. Det finns ju Midrex och flera bolag runt omkring på jorden som försöker göra det här storskaliga. Men ingen av dem adresserar ju glödskal, filterdamm, gruvavfall. Vi vill ju gå på deponier, avfallshögar. Vi vill ju rensa upp det som finns ovan jord. Och då kan man säga att bara glödskal och filterdamm från ståltillverkning, det är ungefär 100 miljoner ton per år som faller. Om man inte återvinner det, då måste du gräva upp ytterligare 140 miljoner ton järn varje år. Då vill vi hellre använda dem och inte gräva upp de 140 miljoner tonnen. Så vi ser att vi har en mångdubbel effekt på CO2-utsläppen. Inte bara i vår verksamhet som är utsläppsfri eller CO2-fri.
Utan även i kringliggande led, kring gruvverksamhet, anrikning, pelletering, transporter och så vidare. Vad är det första råd du har givit, Edvard? Kan du säga det eller? Ja, nej men... ja och nej. Både ja och nej, ja. Nej, men jag har hunnit med 2 styrelsemöten sedan jag klev på i mars månad. Och det som är så intressant tycker jag nu när ägarna bygger den nya styrelsen, det är att vi kommer in med många olika tunga kompetenser. Så vi är ju ett strategiskt och beslutande organ till Green Iron. Nej, men det handlar ju väldigt mycket om nu tillståndsprocesserna. Och det viktigaste som hela styrelsen tycker, inklusive Edvard, det är ju att få upp nu den första anläggningen. Så där lägger vi och framförallt Edvards medarbetare oerhört mycket tid för att den ska kunna komma upp i Sandviken och vi ska kunna på riktigt visa den här fullskaliga anläggningen. Vi vill ju leverera fossilfria metaller till världen kommersiellt från och med Q4 i år, vilket är åratal före alla andra. Ja, men är det praktiskt möjligt? Ni har inte ens en fabrik som står än. Det är inga problem. Vi får miljötillståndet. Ja. Och det är ju lite där vi från styrelsens sida har haft våra diskussioner tillsammans med Edvard. Att liksom vi har fullt fokus på just detta nu. Att få upp anläggningen men också ha de nödvändiga kontakter med andra leverantörer som krävs för att få göra det möjligt. Jag tänker Annie Lööf är ju då ett namn, men det finns ju faktiskt så att det är ju andra kända näringslivsprofiler som har intresserat sig väldigt mycket för din verksamhet. Då. Tidigare Ericsson-chefen Carl-Henrik Svanberg, Vestas ordförande Bert Nordberg och Electrolux tidigare vd Hans Stråberg tror jag också är med och nu då en före detta partiledare och näringsminister också i styrelsen. Hur viktigt är det att ha ett sånt här stöd i ryggen? Det är jätteviktigt och jag tackar de gudar som har hjälpt mig att hitta fram till den här ägarkollektivet som vi har. För ett av de sakerna, jag har aldrig byggt ett sånt här bolag, jag har inte industriell erfarenhet. Så jag behöver ha aktiva delägare som jag kan använda som bollplank. Och där faller alla de här in i en kunskapsbank som jag har lyxen att få ringa och fråga. Men jag tänker att vi var inne på dem till, vi nämnde ju både Hybrid och vi nämnde Hot & Green Steel som det pratas rätt mycket mer om, för man väl säga, den här branschen så att säga, än om Green Iron än så länge. Hur ska ni ändra på det? Nej, men ibland tror jag inte att det är det mest framgångsrika. Alltså, vi lägger ju verkligen fokus nu på att få upp anläggningen. Och det har varit mitt och väldigt många andra fokus i just Green Iron. Att det är fokuset att få på plats anläggningen för att därmed visa världen hur viktig den här affärsidén är. Hur reduktionsugnarna som nu arbetas fram verkligen kan göra riktig nytta. Och jag kommer ju från en värld där man kombinerar det här med att både vara kommunikativ men framförallt ha fokus på förhandling och resultat. Och jag tror i det här fallet att det är klart att vi syns och hörs och ska synas och höras. Den här intervjun är en del av det. Men jag tror framför allt att man nu i det här skedet ska ha fokus på att göra verklig nytta. För att det är inte bara för Green Irons skull utan framförallt för det låter lite klyschigt, men planeten skulle jag är ganska orolig över de temperaturökningar vi ser nu med klimatförändringar och där hela stålindustrin står för väldigt mycket av jordens utsläpp. Och vi har ju tungt privat kapital i ryggen, aktiva ägare, en ledningsgrupp som växer och en aktiv styrelse med ett nytillskott bara nu här nyss med en tung finansman som gick in. Så att vi har ju liksom infrastrukturen nu att göra den här resan. Det är viktigt att visa på action än att synas i media absolut. då. Jag kan väl säga också att det är väl en annan sak. I Sverige pratas det väldigt mycket om H2 Green Steel och Hybrid. Och där har det varit väldigt svårt för oss att dyka upp även fast vi kommer leverera långt innan någon av de två. Men när vi åker utomlands så är hamnar vi inte samma politiska låsning eller vad det är för någonting. Intressant. Där har vi mycket större framgång. Så jag har just varit på en längre resa i Nord- och Sydamerika och jag är med mig hem 3 avtal. Bra jobbat. Men jag tänker framtiden då, 2021 tror jag att ni drar in 100 miljoner i riskkapital ungefär. Och räcker det eller måste ni få till en ny finansieringsrunda? Jag tänker det är lite oroliga tider nu och sådär också. Ja. Riskkapitalet flödar inte lika mycket som det gjorde för ett par år sedan. Nej, det gör det inte. Sen tror jag att man, utan att bedöma våra chanser, men det tror jag beror väldigt mycket på vad det är du levererar för någonting och hur ser din
ditt förslag ut. Vi har pengar så räcker för vår första ugn. Vi får kontinuerliga propåer om att köpa in sig i vårt bolag från kunder, aktörer, partners och obekanta. Från hela världen egentligen. Så att jag känner mig ganska säker på att vi kommer kunna lösa finansieringen. Sen är det ju så att vår första ugn kommer vara lönsam från första batchen. Så vi har ett positivt kassaflöde direkt. Vi kan välja att växa organiskt. Men då tar det lång tid. Och det är en annan av de faktorer som jag sa till de som investerade i oss. Att vi fokuserar inte på lönsamhet. Vi är inte vinstmaximerande, vi är ett koldioxidminimerande företag. Och där är nog lönsamhet. Vi uppfattar att det finns ett väldigt stort intresse. Jag tror att det kommer lösa sig, men självklart har jag svar. Nej. Annie, jag tänkte vi skulle prata lite mer om lite mer generellt om din resa in i näringslivet också. Jag vet att du verkligen brinner för det här med hållbarhetsfrågor, och hållbarhet ingår ju också i att arbeta för ett inkluderande och jämställt näringsliv till exempel. Hur tänker du arbeta till exempel i Green Iron eller för att påverka det här, men även framöver? Nej, men jag tror att ska man nå lönsamhet både nu och i framtiden så behöver man jobba med det som Edvard tog upp här. Så hållbara affärsmodeller. Och i det här fallet med Green Iron så handlar det ju mycket om att minska koldioxidutsläppen så snabbt som möjligt. Då blir det lönsamt. På samma sätt så är det ju med jämställdhet till exempel. Mer jämställda styrelser, mer jämställda ledningsgrupper leder till ökad lönsamhet. Det är inte bara jag som säger utan det är forskning. Och jag tror att både det nuvarande och det framtida näringslivet kommer att ha både jämställdhet, inkludering, mångfald och hållbarhet i kärnan av sin affärsidé. För att det är bara så man kan bli ett bolag som växer och ökar sin lönsamhet. Det är ju ett krig om talangerna idag också. Alltså det är liksom, hela omställningsbranschen vill ju ha ingenjörer och annat och så vidare. Samtidigt måste fler kvinnor in i den här branschen. Vilket vi alla hoppas och önskar att det blir så. Tror du att du kan vara med och bidra till att locka in fler kvinnor i den här branschen? Jag hoppas det. Framförallt så hoppas jag att jag kan få fler kvinnor att ta ledande positioner oavsett bransch ska jag säga. För att min plattform framåt kommer vara att arbeta och vara aktiv i ett antal olika bolag och antal olika styrelser. Där kommer jag komma in med min erfarenhet kring ledarskap, reglering, hållbarhet givetvis. Men jag kommer ju också att vara aktiv på andra plattformar med att föreläsa, att vara senior advisor till olika bolag, och då kommer det vara framförallt kring den breda impact-delen, både social och miljömässig hållbarhet, där mångfald, inkludering, integration men också miljömässig hållbarhet kommer vara en väldigt viktig del. Och genom det så hoppas jag att fler ska få upp ögonen för hur viktigt det är att vi är många som är med på den här moderna vägen framåt. Där man driver samhällsutveckling egentligen, både politisk och näringslivsmässig, genom att ha starka värderingsdrivna ledare. Du, jag tänker också ledarskap var du inne på själv. Du har ju många år erfarenhet av det. Det är väldigt speciella tider vi lever i nu. Alltså både miljön har vi tagit upp, det är ett krig i Ukraina, det är bistra tider rent ekonomiskt och så vidare. Vilka krav ställer det på att vara en ledare idag, på våra ledare som finns? Man måste vara uthållig och man behöver ha en tydlig plan om vad man ska. Man måste omge sig av bra kompetenta medarbetare. Man behöver ha fokus på uppgiften, tror jag. För det är så otroligt mycket abstraktion runt om och så många som pockar på uppmärksamhet. I mitt fall när jag var politiker så var det ju ett utspel i timmen för någon annan. Men det handlar ju om att ha fokus på uppgiften. Sen tror jag rent generellt att vi behöver jobba mycket mer med samarbeten av olika slag, och det är ju en kärna i Green Irons verksamhet, att se andra medspelare, andra som jobbar med grön omställning, inte som konkurrenter i första hand utan som samarbetspartners, för att vi gör det här tillsammans. Och det kan låta ibland lite naivt när man säger det, men jag tror på riktigt att det är vägen framåt, för vi står inför så enorma samhällsutmaningar som gör att varje företag eller varje samhällsaktör behöver ta sin del av detta för att vi ska lyckas. Men det håller jag helt med om. Om man tittar på, det tycker jag är en väldigt viktig fråga, att det finns liksom ingen utrymme att konkurrera om koldioxiden. Det finns hur mycket som helst. Det kan finnas, alla som håller på med det här ska lyckas. För det
finns ingen väg framåt för oss om inte alla lyckas. Nej. Det är ingen idé att tro att vi kan lösa allas problem. Ingen av oss kan lösa det ensamt. Vi måste göra det tillsammans. Samarbete är A och O. Både mellan företag, mellan branscher, mellan länder och regioner och akademi. Jätteviktigt. Intressant. Jag tänker det du sa om ledarskap också, där, att våga vara, alltså ett av dina råd då, att våga tänka långsiktigt även i en orolig tid. Så är det. Ja. Att våga tänka långsiktigt. Hur ska man våga det då? Jo, men det handlar ju om dels att som är man vd eller är man ordförande till exempel, eller som jag, ledamot i en styrelse, att våga liksom både fatta exekutiva beslut men göra det med siktet inställt på det långsiktiga målet. Det är helt avgörande tror jag, för att ibland, nu är det inte så i Green Irons fall, men i många andra fall så kostar det lite mer att göra de här nödvändiga stegen om man är ett redan etablerat stort företag. Och så ska man göra en grön omställning. Då kommer det ha initiala kostnader som man måste motivera både för investerare och ägare att göra detta för att sen nå en bättre position framåt. Och när man då gör de här omorganisationerna eller neddragningarna eller uppskalningarna så skaver det oftast i en organisation. Och då gäller det som ledare att vara uthållig och fokus på det långsiktiga målet, att besluten på vägen faktiskt leder dit. Ja, det är ju intressant det där tycker jag, hur man ser på ledarskap och hur man vill styra i sådana här tider. Jag tänker politiken som du ganska nyss har lämnat kan ju ibland få kritik för att det är väldigt kortsiktigt. Man kan måla upp visioner, det är en politiker väldigt, väldigt bra på. Sen ska det omsättas i praktiken och så kanske kommer det andra omständigheter och i ett val så spetsat allting till och det är vallöften och så vidare. Det här med långsiktighet i politiken kontra ditt nya liv så att säga, skiljer det sig något åt? Ja, men väldigt mycket. Å andra sidan så vill jag säga att politiken är ju viktig om den sköter sig. Så att säga. Politiken är ju så otroligt viktig för att ge långsiktiga och stabila villkor. Det handlar ju om kompetensförsörjning, att det finns tillräckligt bra utbildningar. Det handlar om investeringar i infrastruktur. Det handlar om kortare miljötillståndsprocesser. Men nu är ju tyvärr politiken i baksätet. Det är ju näringslivet som nu kör utvecklingen framåt trots att politiken håller tillbaka dem. Och det blir ju ett problem när vi behöver fel uttryck nu i klimatomställning. Vi behöver gasa på och då hänger inte den svenska politiken med riktigt. EU ligger ju nu tack och lov lite på framfötterna och det händer mycket vad gäller reglering, positiv reglering. Men här är jag orolig för att man inte tar de initiativ som ligger på bordet och till exempel korta tillståndsprocesserna nu rejält för bolag som är utsläppssnåla eller som inte har några utsläpp. Du, sista frågan innan vi slutar här. Vad tror du, finns det någonting du kommer sakna med politiken? Ja, men jag har funderat på det där. Det jag har tyckt var roligt med politiken, det är ju passionen och drivet och värderingarna, förhandlingarna. Men det kan man ju få i näringslivet. Men det jag nog kommer sakna, det är ju att sitta på den där knappen och verkligen göra skillnad. Alltså sitta och förhandla fram lagstiftning och rösta igenom den som man ändå gör. Inte minst när man sitter i regering. Det kommer man ju sakna. Kanske makten då. Ja, okej. Ja, makt. På det sättet. Men jag får ju en annan sorts makt nu, impact på något sätt, där man kan påverka på andra sätt. Ja, jag får ringa dina gamla polare och försöka påverka också. Ja, hörni, det var väldigt trevligt att ha er här båda två, Annie Lööf och Edvard Mourey. Och om jag tolkar er rätt så kommer det finnas en fabrik i Sandviken på plats någon gång sista kvartalet i år då. Det är det vi hoppas på. Det är det ni hoppas på, ja. Men vi får inte montera den innan vi fått miljötillstånd. Nej, precis. Det kan glida. Och det här är bland annat någonting du kommer jobba hårt för som styrelsemedlem i tillsammans med övriga styrelser och företag. Hörrni, varmt välkomna tillbaka. Jag ser fram emot att ta ett snack kanske sen när det verkligen är en verkstad om man säger så. Absolut. Och inte snack bara. Nej. Även om det är vi längtar efter den dagen. Ja, men vad fint. Men då bestämmer vi det tycker jag. Jättekul att ni kom hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Ni har tittat på en intervju med Annie Lööf och Edvard Mourey. Edvard Mourey som är då vd för Green Iron och Annie Lööf som är ganska nybliven styrelsemedlem i detta bolag som heter Green Iron. Alltså, ni har tittat på Relais Play. Hoppas ni tyckte intervjun var spännande. Det dyker upp mer personer med intervjuer med nyckelpersoner då i hela den här omställningen. Vi ses om ett tag. Hej då!